Med mig idag har jag en hyrdisk som är framtagen av Disksport i ett samarbete med Innova. Det finns ju tre modeller som ni ser om vi kommer närmare. Det finns i Leopard, Cobra och Shark. Här nere finns det plats för ägaren att skriva sin namn, vilket nummer disken har samt vilken av de tre modellerna det är. Den här disken kostar 79 kronor styck och alla diskar har då samma tryck. Det finns i olika färger och olika vikter givetvis. Så jag föreslår att du köper in 20-50 stycken till klubben och sen går till kaféet nära banan och övertalar dem att hyra ut disken. På så sätt så kan vi få fler nya till sporten och den kan växa. Ha det bra!